Farsan här med Miranda som fyller ett år idag. Var det Nasima? Miranda fyller ett år. Inte Miranda, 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 Miranda. Och snäll flicka nu då. Ser inte så lite. Nu kan du gå själv. Fina armar. Nej, men man behöver inte bära henne, men man kan titta vad hon gör, vad hon går till. Nej. Ja, men då får hon lära sig det. Alla barn ramlar. Och Miranda går så bra nu här på ettårskalaset. Nej, kom ut tjej. Det är inte första gången som du ska slå dig. Så ja, bra, bra. Misslyckad. Misslyckad. Gräset gör det. Ja. Hej. Hör du? Ändå? Vadå? Hej, mamma, ja. Vänta, mamma här. Mamma kommer och hämtar. Mamma kommer och hämtar, ja. Rätt åt dig. Nu kommer ni och äta mat. Kom nu. Det här är grannen, va? Ja. Ja, skål på dig. Skål på er. Hade du de trädgårdsmugglarna där borta? Var nog inte in. Det gick inte speciellt mycket. Det var någon gång ibland som vi träffat på gatan. Du kan sitta på soffan här. Du kan sitta på fin soffan här. Lite. Kalle. Vad heter ni? Och du då? Petra. Ja. Angenäm att träffa er. Jag har inte träffat er tidigare. Precis, vi är från Bellman. Bellman, Bellmanfolket. Det är bra folk därifrån, ja, eller hur? Ja, många är bra. Ja. Och så, Kalles mamma. Goda mat. Här, mumsi, mumsi, mumsi. Det är lite julgran här. Han äter, Nasima, väntar vi på fler folk? Gomti och, vad heter de? Ja, just det. Gomti och Siva. Robin, de skulle komma, men de har inte dykt. Och Gunt. Miranda har bytt kläder här till prinsessa. Och fast det var väldigt torr, måste jag säga, i hacklappen. Det var inte alls så mycket. Så, det var sånt här band också med prinsessan. Det går så här. Var det min pappa, Sonja? Det är så tänkande. Det hade blivit billigare. Jag ska ta kort. Men det nej, för satt lakit. Ja, usch då. Sonja, nu kommer det lite. Okej.
får sitta där och filma. Det kan du göra. Såna här det är så fint. Oj, oj, oj. Vad heter du då? Lena. Ja. Du är så gullig. Och så det här är ett års hjärta. Sebastian. Har gjort till Miranda. Så, Nadine, kom här. Den sida, min sida. Här bredvid tårtan. Oh. Till Miranda. Tusen. Nu får vi sjunga åt Miranda. Ett, två, tre. Jag må leva, jag må leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva, jag viska hon leva. Jag viska hon leva ut i hundrade år. Och när hur han leva, och när hur han leva, och när... Ja, bra, duktig, ja! Oj! Hon tyckte om den. Hon är jätterolig. Aj! Så, flytta på dig Sebastian. Så, ja, tack. Det där, det kan också stå. Det är också bra. Åh, två stycken paket. Likadant, det har varit väldigt populärt. Populärt, titta, häst och... Är det där av den, Sebastian? Häst och äppel.